Tja allihopa, idag är det min första video. Jag har köpt en kamera. Tja allihopa, hoppas allt är bra. Driver ni med mig? Hej hej! What the fuck, det är han mot helvete! Inte. Magiskt, jag började gråta på scenen, det var väldigt känslosamt. Jag vet inte hur jag ska börja. Folk säger att de åker pulka bakom bil. Jag åker pulka bakom limo. Det där var en dålig rap, man. Så här är en rap. Jag är inte med. Paus! Nej, men lägg av! Sluta! Du är trash! Kom igen, Måns! Det är final! Det är final! Hörrni, jag gjorde det. Fucking fuck, fuck, fuck! Men vi är färdiga med musikvideospelningen. Mekanik. Sebbe, vi har ju pratat om det här. Jalla! Oh, alltså, ser ni på det här? Vad ser du fram emot den här sommaren? Släpp på musik. Let's go! Ta det lugnt med Bettan, för fan. Oj. Nästa klipp ni får se, då är det från programmet. Vi hörs då, puss. Kuken, nu gick larmet också. Alltså, det här är så jävla sjukt. Jag är typ både taggad och ledsen samtidigt. Det här är så jävla weird alltså. Kör vi? Gör det? Nu rullar det. Ja, tja hörni. Till er som såg min förra video, ni kan väl nästan ana vad det här handlar om. Jag vill bara sätta mig ner och prata med er. Kort sagt så har jag tröttnat på YouTube. Alltså jag tycker inte det är lika roligt längre. När jag får videon och ska kolla igenom videon, jag satt och spolade fram i min egna video. Och då, det är ju de största varningsklockorna som finns. Alltså ibland så måste man bara stanna upp. Man måste bara känna av läget och så här. Bara tänka liksom så här, vart är jag på väg och varför gör jag det här? Alltså YouTube är en jättehärlig plattform. Jag älskar YouTube med hela mitt hjärta. Och jag är så tacksam till alla er som har följt mig, till alla som kollar på mig och har kollat på mig och alla fina kommentarer och till alla som verkligen har följt hela den här resan. Det finns ingen stopp på värde, fattar du? Alltså YouTube är liksom en del av mitt liv och ni är en del av mitt liv. Alltså ni är så jävla kul. Vad är det som händer? Tack så jättemycket. Hade ni kul? Hade ni roligt? Alltså det bästa med YouTube är att det är som en, man kan säga att det är som en bank där man samlar massa härliga minnen och sånt där som ni får ta del av. Och det, alltså fatta bara alla sjuka grejer vi har upplevt tillsammans. Vi har gjort så jädra galna grejer. Va? Grattis, du har vunnit min sån. Nej! Jag måste våga chansa. Hur mår du? Jag blir glad, va? Ja. Det är fint. Väldigt fint. Det är helt sjukt det. Fan vad kul. Och det finns så många fina tillfällen där jag får träffa många av er. Och det är det bästa som finns. Och jag blir verkligen så glad när ni säger att ni älskar mina YouTube-videos. Men det är också lite här problemet kommer. Alltså jag älskar inte mina egna YouTube-videos längre. Ha det så bra. Hej då. Ja, hej då. Kolla ritera. Ja, bra. Alltså jag har funderat och jag har tagit ett beslut. Jag älskar YouTube och jag älskar att vara kreativ. Och det här, det är någonting jag alltid har velat göra. Och jag kommer aldrig sluta med YouTube. Men från och med idag så vill jag att vi säger hej då till Sebastian Tadros. Boom. Yeah. Woo, mycket kul. Det känns sjukt att säga alltså.